Ett stort problem finns det, man kan säga, och det är att han är så jäkla låg. Han kan slå i ibland. Förra höstas då körde jag ju sönder hela avgassystemet, så det hade jag ett jättejobb sen innan det gick och köra den i våras här. Det här är ju lite gubbvarning också, gå i och ur. Det är inte jättesmidigt. Jag kommer slita ut färgen här uppe när jag tar tag här varje gång jag ska gå ur. Men det får man ta, det är det värt. Hallå, torsdag igen, dags för ett nytt avsnitt av Motornörd. Jag hoppas att du har en fantastisk semester. Idag hoppar jag i Relianten och åker till Eksjö, ett spontant besök på en vanlig veckoträff där jag hoppas ska träffa roliga karaktärer och se på fina bilar. Hallå! Hallå ja. Hur är det med Thomas? Jo men det är bra. Min Reliant-kompis. Precis. Jag har inte startat den än i år, men det kommer nog en gång sen. Vi har ju träffats flera gånger tidigare och det som fascinerar mig med ditt bilägande, det ska vara ju fula bilar. Vi samlar på fulast möjliga bilar, så vi har lite Fiat Multipla och lite Fiat 500 Kombi och diverse. Så den här var tillräckligt ful faktiskt. Ja, det sa jag i alla fall i början, och det håller väl i sig, är jag rädd. Udda som sagt, och udda bilar vill jag ju gärna ha faktiskt. Och det är väl orsaken till det som vi snart ska få se här. Men du pratade ju sist om att du ville köpa en Corvette. Ja, alltså jag var ju sugen på en tvåsitsig cab med V8. Och då var ju helt plötsligt Corvette ganska prisvärt alternativ faktiskt då, en C4 för drygt 100. Så jag tänkte, fasen kanske skulle testa det där, men sen fick jag ju se något lite roligare då det var på en auktion på nätet som jag köpte sen här istället då, och då kände jag nog att det var lite roligare, till och med mycket roligare. Framförallt väldigt udda bil, och ja, V8-ljudet är yes! Men vad är det du har köpt, Thomas? TVR med enkel-V, och gubben som döpte namnet, han heter TWW, alltså han har W i sitt efternamn, men ändå heter han TVR. Eller TVR då på engelska. Och jag är ju, som jag sa till dig nyss, inte så påläst. Jag köpte den här i augusti förra året då. Och hade inte hört talas om detta för några månader innan jag köpte den. Så det var en liten häftig upplevelse faktiskt när jag väl fick provköra den här sen. Sen ska man ha klart för sig, det här är ju mycket besvärligare att skaffa reservdelar och sådana saker än till en Corvette. Men än så länge har det inte behövt, så att vi får se hur länge han går. Lukas insprutningen brukar ju gå bra. Har jag hört. Ja, mannen som uppfann mörkret om ett annat. Ja, jag har kört nästan 500 mil, men jag tror så jag köpte den, så att peppar, inga problem. Jag har för mig att du pratade om det här tidigare. Hur mycket är din fru med att bestämma? Ja, väldigt mycket, och hon var väldigt motståndare till Corvette. Det var ju, nej, så när jag visade en bild på den här, då bara jublade hon. Inte för att han var ful, utan för att han var mer udda än en Corvette, kan jag säga. Jag ska inte klaga på Corvette på något vis, för det är väldigt bra bilar och på alla sätt. Men som sagt, så det här är ju kanske lite roligare tycker jag nog. Annars heter den ju då 350i om man ska vara några då. TVR 350i, och det är 3,5 liters motor med insprutning, då betyder det ju då. Men vad var det här för årsmodell då? 87. Jag vill ju ha de senare årsmodellerna utan katalysator då, av en viss anledning. Så det här fanns faktiskt, jag tror den fanns redan 83 fram till, om det var 89-90 någon gång, när katalysatorkravet kom i 89 på alla bilar vet jag, i Europa i alla fall. Så den fanns ganska många år. Det fanns ju som kupé också, som för övrigt är mycket snyggare än den här. Och sen finns det väl 3 facelift på den här då. Det här är den mellanmodellen då, med den fronten och lite sådär va. Jag kan som sagt var inte riktigt allt om det här, men det kallas ju, alltså, folkmun kallas han ju för wedge, alltså kil. Han är så fruktansvärt kilformad. Men du har ju en udda TVR ska jag säga, för du har ju fått tag på en vänsterstyrd. Ja, det är riktigt ovanligt tydligen faktiskt. De här finns ungefär 890 exemplar de här byggda, och jag kan inte svara på hur många som är vänsterstyrda, men det är tydligen väldigt få. Var det till och med ska vara svensk såld den här, sägs det. Tittade på något sånt här. Så att det är väl lite kul, och så manuell 5-växlad låda då. Det vill jag faktiskt ha på en sån här bil. Automat är kul, men inte på en sån här. Alltså bildelen han är byggd av är ju en salig blandning. Det är, alltså, motorn är ju då en Rover Buick. Alltså Buick byggde den först, och sen köpte Rover tillverkningsrätten utav Buick då.
Så att det sitter alltså en helt aluminiummotor då på 3,5 liter, 200 hästar, så det är ingen racerbil, men han är förvånansvärt liten motorn då för att vara en V8 så. Så den här motorn sitter ju en jäkla massa engelska bilar från den här tiden. Till exempel MG hade ju den här motorn i sina sista årsmodeller. Och Rover givetvis. Den var ju med i många år den här motorn. Jag tror den kom på 60-talet och försvann in nästan på 2000-talet tror jag han försvann. Möjligen slutet på 90-talet. Vi får hoppas att Lukas håller ihop sen bara. Lätt att byta oljefilter i alla fall. Alla våra veteranbilar så är ingen fungerar torkarna 100%. Inte den här heller. När man kör regnar mycket, då slår han emot huven här. Boom! Och sen när det är torrt då orkar han inte riktigt gå ner sen. Det är så här mycket glapp. Engelskt. För att det är italienska bilarna likadana vi har så att... Det är bara positiva grejer. Ja, precis. Han väger nog drygt 1000 kilo. Så det är ju en rörramsbygge då med plastkaross. Jag tror han väger knappt 1100 fulltankad och med chaufför tror jag. Så han pinnar på 0-100 på 6 sekunder står det visst någonstans. Det som är så bra med är att man blir inte fartblind. Man kan ligga och köra 80 och tycker det går fort. Det gillar jag. Vi har ju Alfa Romeo Spider också, men den är man mycket mer fartblind i, lustigt nog. Och väghållningen är mycket sämre i Alfa än den här. Det här är ju en 4-delad bakaxel från en E-Type tydligen köpte de med någon slags diffbromsad sak. Och framvagnen är en Ford Granada tror jag. Och ja, växellådan är väl också Rover då. Bakljusen är Renault. Typiskt 80-tal. Stora lyser skulle vara fyrkantiga och hemska. Så bakan är inte så mycket att skryta med designen precis. Så det ska faktiskt gå att få ta på alla delar sägs det. Det ska inte vara några problem men det kan ju ta tid. Och sen blir det dyrt från England med alla tull och skit som man kommer till nu. Så det är lite surt men jag måste säga att jag är väldigt, väldigt nöjd. Alltså väghållningen är ju helt suverän dessutom. Och det är väl ingen fördel egentligen för då kör man fortare. Men det är kul faktiskt. Här sitter det Windows vänster och där borta höger. Det är väl dimljus ja. Fläkten här. Och cigarettändare. Och varningsblinkers och elektriska inställbara backspeglar. Och det fungerar faktiskt. Så att som sagt den här använder man rätt ofta för att reglera hur mycket blås man vill ha in i bilen. Tanka är inte kul. Då ska du först se till att du har huvudströmrytan på. Sitter i handsfacket, rätt så bra i och för sig ändå. Sen måste du ha tändningen på. Sen måste du öppna förardörren och trycka på en knapp. Sen måste du ta ur nyckeln och öppna ett låsbart tanklock. Så det är, om många momenten nu blir, ett litet bök, men det får man ju leva med. Det är tur att tändningen måste vara på kanske, annars skulle det börja brinna i någon kabel eller något. Och sen är det rätt trångt med fötterna som du ser. Det är jäkla, man får inte ha några jobbarskor på sig precis. Men det är vanlig sak. Ett stort problem finns det man kan säga och det är att han är så jäkla låg. Han kan slå i ibland. Förra höstas då körde jag ju sönder hela avgassystemet så det hade jag ett jättejobb sen innan det gick och körde den i våras här. Men nu i år har det inte varit några problem så jag har höjt den lite och krökt av avgassystemet lite. Så nu är han nog 10 cm till godo kanske i alla fall. Men det är lite läskigt ibland när det är vägbulor och sånt där. Sen tar det alltid väldigt lång tid innan han startar. Men det ska vara så för det sitter en luftmängdsmätare som måste då få lite fart innan han startar pumpen. Så man tror varje gång nu startar han inte. Men det får vi tro att han gör. Så lång tid tar det jämt. Jag har förgiftat några bakom oss här. Det här är ju lite gubbvarning också. Gå i och ur. Det är inte jättesmidigt. Jag kommer slita ut färgen här uppe när jag tar tag här varje gång jag ska gå ur. Men det får man ta. Det är det värt. Det här är inte original kan jag säga. Bågen där. Den är eftermonterad. Och kabba upp är smidigt, då är det bara den. Och sen ligger taket en mellandel här i kofferten då. Så det är ganska smidigt och smidigt men det är acceptabelt i alla fall. Och han är regntät med. Vi kört i hällregn den här sommaren flera gånger.
Enstaka droppar har det drippat lite kanske, men inget som helst problem. Till min förvåning. Och sen brukar jag skryta med mina bilar att de är snåla. Och den här, alltså, om man kan lita på vägmätaren så kan jag utan vidare köra 18 liter på 20 mil ungefär. Så det är lite under en liter milen. Så Lukas, det kan. Det trodde jag ju aldrig att han skulle vara så snål faktiskt. Ja, det här är min Audi 100 Coupé S 1973. Min far köpte den bilen när han har gått 500 mil 1973 i Lekeryd av Lagervalls bil. För den bilen var inbytt av jag tror det var en grävmaskinsentreprenör som inte kunde använda den i jobbet. Den var lite för låg under så han fastnade på alla vägar. Så han bytte till en vass Niva. Oh. Och så köpte vi den här bilen av Bengt. Och den har stått i varmgarage sedan 1973 varje vinter. Och sen har jag köpt ut den efter att pappa gick bort i vårat dödsbo av min bror då, för jag tyckte den skulle gå vidare i familjen. Ja, det var ju så här att Audi hade ju många sedanbilar. De började ju med de här NSU och DKV och Audi. Eller de gick ihop de här klubbarna till olika ringar, ni känner till en Auto-union. Och sen var det designkontoret på Audi, tror jag, lite mot företagets vilja, som började skissa på en sån här kupé och började baka fram den i lera och visade väl den, tror jag, som en överraskning för ledningsgruppen 1967-68. Och helt plötsligt föll den väl i god jord utseendemässigt, så då började de väl tillverka den och det var ju en väldig framgång. Det gjordes ju inte jättemånga, men den fanns ju under nästan 10 år. Så att, och det här är en 73 då. Så jag tror den fanns i 2 år till, tillverkades den med lite olika varianter. Tittar man på lanseringsbilderna från Audi i Tyskland när de lanserade A7 så ställde de exakt den här bilen jämte i den här lacken på broschyren. Så de står jämte varandra på gårdsplanen i Tyskland för att visa kopplingen till den gamla designen. Ja, det sitter i vanlig 4-cylindermotor. Det varierar mellan 112 och 114 hästar. Jag kommer inte ihåg vilket det är på den här nu. Men... Så det är inget märkvärdigt, men det var ju ganska märkvärdigt då enligt Ny Teknik testade ju bilarna. Och den här ansågs som den bästa när de testade mot Renault och alla andra kupéer och Ford XL, GXL och de här. Men den ansågs ju både för dyr och lite för lågväxlad. Den behövde ju en 5:e växel redan då, tyckte de. Men den gick ju jävligt bra och snabbt. Ja, min uppväxt har vi nästan alltid haft Audi. När vi var väldigt små hade vi DKV. Sådana här spånkorgar både med kidnappadörrar och utan. Och sen blev det någon Saab tvåtaktare med kombi när jag föddes. Och därefter var det väl Peugeot 404, 2 stycken. Sen har det varit Audi 100 LS, Audi 100 GL, 3 stycken. Och den här då, som är en 100 QPS då. Så att det var väldigt mycket Audi i vår familj, eller DKV. Alla dekaler sitter ju kvar. Pappa jobbade på Jönköpings kommun på byggnadsnämnden och fick parkera i kommungaraget. Då sitter hoven, heter garaget, tillstånd att parkera 1973 i bakrutan. Så det är ganska kul. Hur många sådana här finns det kvar idag? Ja, vi hade ju Europamötet i Skillingaryd förra augusti och då kom det upp 65 bilar. Så att, och de var ju renoverade allihopa. Och den här bilen låg de ju ålade under för att hitta ett fel. De hittade att det fattades en plastkork under vänster bakskärm där man stoppar in tektyl när man sprutar in underredsmassa. Så det fattades en liten plutt på 0,5 centimeter en kork. Och det var ju det enda felet på bilen. Annars var den de finaste i Europa. Så att det var ju kul. Ja, det är ju min Firebird 69. Det är lite nostalgi för jag står här på Sjöängen på I12 och det är ju faktiskt 35 år sedan jag köpte den här bilen. En vecka innan jag muckade här när jag låg i lumpen på I12 här. Så det är trevligt, lite nostalgi faktiskt. Ja, man låg ju och bläddrade den här motorbössen på den här tiden här uppe på luckan och så hittade jag en annons på den här i Ljungby. Vi får ner och tittade på den och ja, man blir ju förälskad så det var bara att slå till. Så fick jag ha en kompis till att åka ner och hämta den för jag fick ju inte ledigt från I12 här då. Så han fick ta tåget ner till Ljungby och hämta den. Och sen körde han hem den till mina föräldrar och undrade farsan vad fan ska du ha det här skrotet till. Men så är det. Han har köpt säkert 10 nya bilar sedan dess så jag har kvar min. Och att det just är en 69 det beror på att jag är född 69 så då blev det en sån. Annars är ju 67 och 68 ganska snarlika. Den här är lite annorlunda utseende på. Jag tittade faktiskt på en Challenger med men den var 15 000 kronor dyrare på den tiden. Så
Men nu kan man ju ångra att man inte köpte den istället kanske. Men så är det. Den var lila från början när jag köpte den. Ja, den var halvhygglig, lite rostiga skärmkanter och så här. Sen var det en tjej som körde på förardörren här då, så då passade på det och lackade om den till originalfärgen igen. Eller så nära det var möjligt. Det blev ju lite haverier i början på 90-talet där. Vevaxeln skar och då satt ju originalmotorn en 350 där. Så jag sprang på en 400-motor som jag köpte lite billigt av en kille i Jönköping. Så satt jag i den och åkte över helgen en påskafton där och den var ju slut den med. Så då skickade vi in den på renovering. Så bytte man ju till en annan växellåda med då. Den slirade också lite, 350-låda, så det sitter en 400-låda i. Och sen gick ju då drivaxel och då fick man byta bakaxeln med för jag fick inte tag i någon drivaxel som passade och då blev det till att byta hela. Nej, sen har man väl satt på rostfritt avgassystem och lite småfix med. Jag har inte gjort så hemskt mycket mer med den faktiskt utan den har rullat på. Åker på lite cruisingar i närheten. Vi har varit i Danmark och vi har varit i Lettland med den och ja, det har funkat. Den har varit nära att säljas några gånger men ja, den är kvar. Det är en brandbil, en stegbil från 1957 som inköptes till Eksjö kommun eller Eksjö stad heter det väl på den tiden. Som då köptes den som ett tomt chassi och sen gick den iväg på påbyggnad nere i Skåne. Och en firma där som byggde brandbilar. De byggde brandbilar i många år. Eksjö köpte många brandbilar därifrån. Och sen har han ju hängt med här så sista branden han var med där var 2013 när det brann ner på Köpmangatan. Då fick han vara med. Sen är vi ju en förening, Eksjö brandhistoriska förening. Så vi är ett gäng så vi har ju ett litet museum nere på Gamla stan. Och så har vi ju renoverat den här nu och gjort en för registrerat dammen nu så nu är det som vanlig veteranlastbil. Han har varit kvar i räddningstjänstens så hade ni fått besikta varje år men nu är det färdigbesiktat. Vi har ju med på sånt här och när det är några jippor på stan och sånt där. Han sa ju med på Kulturveckan nu på lördag nere i järnvägsparken. Motorn är ju bytt in så där sitter en motor ifrån en Thunderbird. För motorn rasade på den en gång i tiden. Så då hade de en ambulans, brandkåren i Eksjö, som de skrotade och tog de motorn och satte i den här. Det var nog rätt så vanligt att de byggde på sådana här. Det här var en bland de första som det var hydrauliska stödben på. Tidigare så fick de veva ner stödbenen men nu är det ju hydraulik på den här. Det här är ju en Vibestege, han är 24 meter. Hydrauliska kolvar som drar vajrar när man reser den. Och sen är det klackar som låser den när han kommer i det läget den vill ha den. Och det är själva manöverpanelen. Ställer in här. Med den så ställer man vilken funktion man vill köra. Om man vill resa stegen kör man med den. Och den kör man och snurrar, då går han fortare. Sen kan man finlira med den. Här är stödbenen. Och sen kan man finlira här stegen med, man kan skeva stegen. Det gör man med den där. Och sen ser man ju vinklarna. Ser ju hur mycket som är ute på stegen. Så det är lite konst att köra. Jag heter Sune Pettersson och min fru heter Lilian. Och vi har 5 olika bilar. Och så köpte vi den här för 2 år sedan och visste vi inte vad vi köpte egentligen. Och fick vi reda på att det var kanske den enda modellen som finns i Sverige. Det finns ju rätt många olika modeller av den här bilen. Men så vill jag just ha en 64 med de runda lamporna som är bak på den och så tycker jag det är rätt storlek på bil. För jag var förtjust i dem redan på den tiden när innan jag fick bil var jag intresserad av att få tag i en sån här bil. Det är en Dodge Dart, en 270 original från 1964. Han kom hit ju 2009 tror jag till Sverige. Inte omlackad eller någonting utan det syns ju att han kommer från varmare länder för det är inte mycket färg kvar på den.
Men de flesta säger att jag ska inte göra någonting åt det, utan låt den vara som han är, för det är roligast att se att det kommer därifrån varmare länder. Cab och tryckautomat och V8, den kombinationen finns inte i någon annan, påstår de. Jag är ju inte 100%, men jag har ju pratat med folk som känner till det lite och de säger att du är ensam om. Och just den 64, för det finns 65 som finns rätt gott om 65, men sådana här finns ju knappt inga kvar. Det gick ju mycket som taxibilar och polisbilar för. Vi ser sällan eller aldrig någon när vi är ute på sådana här träffar, veteranbilsträffar. Vi åker ju nästan överallt på träffar. Året om, håller jag på att säga, så länge det finns träffar så åker vi. Så vi gör, för vi tycker det är roligt. Och sen tycker vi om med, för vi brukar klä oss med i tidsenlig klädsel. Det har jag inte gjort idag, bara för det blir brott idag när vi åker, för jag skulle hämta bilen på service. Det är hon som har klätt om sig, min fru. Hon klär alltid om sig i 50-talskläder när vi åker ut i bilarna. Jag vet inte varför jag fastnar för den modellen. Och just de med runda baklampor tycker jag är så jävla snygg. Och så snygg i formerna överhuvudtaget. Och så tycker jag just att den är röd och vit cab, tycker jag liksom det ska det vara på alla bilar.